och välkomna till en helt ny video här på vår kanal. Idag är inte Vendela med, hon orkar inte. Och idag tänkte jag visa hur man gör clear-slime. Nu är den inte så clear då, men ja, i alla fall. Och jag vet att det blir slime-videos. Men snart får vi vår hund och då kommer det bli lite mer roliga videos. För Vendela är inte med och då vet inte jag vad jag ska göra själv. Och det blir slime-videos. Fast det är jättemånga, eller jättemånga då, men det är några som skriver till oss typ så här bra videos. Men alltså det är ändå, jag tror ni uppskattar att videos kommer ut. Ja, den behöver där ansiktsmask, linsvätska. Och jag tänker piffa till det lite med guldglitter. Jag häller ner det först för det blir spännande då. Nej. Kolla, de har liksom, nej ni ser inte men jo, de har liksom här gråpar. Det är svårare att göra, men okej. Nu ser det ut så här. Då blandar man. Och jag köpte den här på, alltså här i Kalix på Coop. Så har de kommit in med peel-off ansiktsmask på tub och på påse. Och på tub kostar det 63 kronor. Och på påse kostar det 15. Så då tar man sin aktivator. Och sorry, den är smutsig. Men när man håller på att knå den så kan det vara stickig. Och då behöver man ta med smutsiga händer. Nej! Mot mitt skal. Jag hällde nog ner lite mycket. Kan jag då säga? Eller? Nej, den fastnar av sig. Inte att någon ser, men okej. Och då liksom bara håller man på och knådar den. Men man måste ha linsvätska på händerna. Men det tog inte jag för att jag hade så tusan mycket i skålen. Inte svära. Alltså dock, clear slime är inte stretchigt om någon trodde det. Ja. Alltså jag kan inte säga att den kom upp tidigt, men som i lagom tid. Så jag rekommenderar detta recept. Ja. I alla fall, tack för att ni tittade, så syns vi på lördag. Hej då!